Halloween, det var time for det där som kallas för videoblogg igen. Sitter här hemma i min HKD-keps som jag har fått av just honom. Och gör inget speciellt, jag bara inväntar en ny vecka. Helgen, den har varit lugn. För... det blir bara 5 minuter på sjökanten när man har 2 stolpar till kompisar som man ska gå ut med. Jag behöver inte nämna namnen på dem, men vi gick in på sjökanten och efter 5 minuter så blev de utslängda och där satt jag totally alone med mig själv. Och då kände man sig som man översätter, om man översätter på svenska, ensam. Många undrar hur jag sitter och filmar. Och det är så att jag sitter helt enkelt bakåtlutad i min underbara datorstol. Nu sitter jag mer upprätt. Nu ligger jag bak. Jag tycker det är lite skönare så. Annars, vad vi ser fram emot? Jo, vi har på fredag är det Lussebandy. Sandtrip. Vårt klassiska lag ställer upp i år igen och tyvärr får jag kasta in handduken. Jag har ju sträckt mig för 17 gången och kan inte vara med, så det blir jag och Hula som coachar laget och så ska vi se till att de andra gör sitt jobb på planen. Och jag vill även tillägga att det är skandal om vi inte får pris för bästa klädnad. Det skulle vi egentligen haft varenda år, men jag vet inte vad juryn tänker på riktigt. Men i år så kommer vi få den, det är jag helt övertygad om, samtidigt som vi vinner. Inget snack. Lördag, då blir det först julbord på Luna med laget. En liten tradition börjar det bli. Ska bli grymt kul och gött. Och sen så kanske man får gå ut någonstans. Det blir väl lite chill. Får jag testa det en gång. Vad det är för något. Annars är det lugnt. Liverpool kryssar, förlorar, vinner. Det är hack i maskineriet som vi säger. Och just nu saknas Torres mer än någonsin. En gång är inte så fräck att ha framme på topp. Oavsett ifall man möter Manchester United eller Birmingham eller vad det nu är. Så är det. Sen så vill jag bara tillägga Lars Winnerbäcks senaste låt som jag inte vet vad den heter riktigt just nu. Är grym. Och jag tycker ni borde spana in den. Det kommer bli en ny klassiker. Det var väl alldeles för idag. Vi får ta nya tag nästa vecka. Och så får ni ha det så himla gott. Vi hörs, ha det bra. Hej.